Bulle. Det fick jag med. Och det blir dagens intro. Hej och välkomna ska ni vara till ett Men mata mig då, du står ju det. Whippets mat står det ju. Ja, du ska väl bara åka in i dig. Oj. Och det... den där Whippets bröst. Ja. Åt upp mig här alldeles nyss. Ja, det gjorde hon rätt i. Hur vet du att det är en tjej? Nu har jag länkat på Twitter. Twitter. Du har länkat på Twitter, ja. Nej, hon. Jag tror det är giraffen. Jag tror det är supergiraffen på Twitter. Giraffen, det är ju han, Stig Helmer. Nej, ja, jo. Men det är inte den. Kom här! Nice! Softwhip Army! Ah! Hey! Jag såg en annan softwhippare precis här. Och jag fick mata den där. Kom här, den här mastika! Mastika? Mastika? Ja, det, han hette så. Hen. Hen! Sa jag det? Ja, det gjorde jag faktiskt. Du sa hen. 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 Ja, jag får göra det. Hen heter det. Jag visste, nej! Kom inte och ät upp mig här! Ja, så. Nej! Vilka otrevliga namn de har idag. Jag förstår inte. Günther Bitch. Okej. Günther som är så trevlig. Kommer du ihåg? Ja, det är klart att du kommer ihåg. Men det vet du väl. Du vet, har du väl lyssnat på Günther? Ja. Åh nej, vad jag blev lite uppäten här. En sak som jag tänkte. Här är Whippet! Whippet åt min katt! Kom, ge mig maten. Ge mig Whippet. Åh nej, Whippet. Whippet. Vad? Jag är så instängd! Nice! Och nu gick katten. Här är Whippet! Ge mig maten! Oj. Här är Whippets bröst förresten. Nice! Hoppas inte det. Åh nej, jag åt upp hälften av någon som var med oss. Ja, det gjorde du. Nu, akta! Nej! Uppäten. Jag blev uppäten. Jävla... Tack på ett mus, du är bäst! Förbannat också. Han var jättestor. Ja, nej, nu kör vi på riktigt softis. Ja, nu är det på riktigt. Det hade varit uppvärmning. Nu är det på ett liten. Nu är det på riktigt. Är det du som är Hobbit Whippet? Nej, det är det inte. Lägg av med det där. Lägg av med det snacket. Inte håll på att printa in sånt där i folk. Vänta. Vad gör du med katten? Jag hörde det där. Ja, han gick ut genom fönstret och började slåss med någon katt där ute. Jävla rädd jag var. Han bara flög in. Jag vart rädd, kan jag säga det. Du, det vart nog han med. Vart tog vägen? Hallöll. Och nu sitter han i hörnen. Nej, nej, nej. Ledsen. Yeah! Nej! Fan också, det gick ju jättebra här. Oj. Du pratar så ofta med katten. Ja, han sitter i hörnet bakom papperskorgen och gömmer sig. Och sen slåss han med katten och så illvrålar jag precis efter det. Ja, och då trodde han att det var... Inte äta upp mig nu då! Till honom säkert. Ja. Stackars kissemisse. Ja, kom här, mata softigt. Oj. Så här lugnt och fint här. Istället. Nu... Varför åker de dit för? Vilka synd med katten. Oh. Troll... Troll Sven Svan. Troll. Kom här nu. Kom här då, jag kan så tack. Whippet mat. Nej. Whippet dip. Här kommer Whippet dip. Mycket har du. Det är ju jag som brukar heta det. Ja. Varför är det någon som har döpt sig till Whippet dip för? Vända. Nej, de matar Whippet dip. Nej, tror att det är jag. Fail. Ja, men det är för att jag heter Whippet här. Jag brukar alltid heta Whippet Dip, förstår Nej, du? Nej, men lägg av. Varför har du bytt namn? Ja, det tror du jag kom vet det. Nej. Nej. Kom här nu. Ska jag ta och äta upp den här? Och så kom här nu. De tror att det är jag som är Whippet Dip. Kolla de matar den. Den är jättestor. Jag äter upp Alejandro. Förlåt Alejandro, jag var tvungen att äta upp dig. Jag kan bli lite större här så att jag kan äta upp Whippet Dip. Kolla här, jag känner igen massa. Sovi, Sofia, Acke. Nej! Något jävla spån åt upp mig här. Förbannat också. Någon som var med oss. Jag döper om här nu. Whippet Dip. Ja, gör det. Dip. Så får de två Whippet Dippar och döpa. Döpa. Mata. Oj, nu åt jag upp någon. Softis äger det här. Och nej, jag. Han har döpt om, han har döpt sig fel. Han har döpt sig till fel. Här är Whippet bäst. Nu råkar jag äta upp en. Förbannat också. Han sköt på mig, så skulle jag ta den och åt jag upp honom istället. Oh. Här kommer Dogge och Turkijäm åt upp med här. Det var inte så bra. Jag råkar äta upp massor som är med oss här. Ja, men jag tror att de vill bli uppätna av det.
Ja, men jag svängde lite för att skulle ta den som han sköt och då råkade jag äta upp han. Vad har du för poäng, soft tratt? 500. Soft, tratt. 500. Ja, det är nog mer. Oj, nu kommer det. Det är mer än vad jag har haft idag, kan jag säga. Ja. Jag hade 1000 här när jag skrek. Inte... Softis? Ja, då är du igen. Varför går det så jävla dåligt här nu? Jag vet varför. Jag har inte tagit min magiska klunk. Ah. Jag får pausa. Jag pausar lite. Och så var jag tillbaka. Nice. Glas, whip it. Man får inte visa sånt på YouTube, Softis. Nej, det är därför du ska ha glas. Jag har glas. Äger. Jag har glas. Ja, men har du inte äpple juice i den? Nej. Det var vatten i det glaset. Men jag har ett glas. Det är faktiskt sant. Du drack vatten ur ett glas och så pausar du. Det gjorde jag inte faktiskt. Jag hade en flaska. Ah, här kommer Sovi! Ge mig lite mat nu. Vem är det här då? Whippy Dip ligger på topplistan. Shit, Whippy Dip är skitstor! Vad matar ju honom. Han ligger på topplistan här. Ja, det är nästan så vi borde tweeta ut. Jo, gott folk förresten! Vi har... Oj, nu åt jag upp Sovi här. Vi har tweetat ut det här. För ja, er som undrar. För er som undrar så har vi tweetat ut. Vi tweetar alltid ut när vi spelar Agario. Ja. Där kommer Whippy Dip och tror att han är cool. Kolla nu! Kolla nu! Äter Turkiet upp han! Hon! Den! Det! Är det så? Jajamän! Eller fick hon inte tag på den? Jo. Nej, Whippy Dip ligger fortfarande på topplistan. Det här kommer inte gå bra. Varför ligger... Ja! Så! Kolla nu! Nej! Det har varit en uppäten, va? Jajamän! Ja. Han försvann. Ja, men det gjorde han rätt i. Nu kommer jag också bli uppäten här. Kolla på Turkiet! Turkiet! Folk är jättestora här. Ja, då är du hos inte mig, men de du är gigantiska. Nu kom någon och åt upp mig. Mata mig med den. Den som ligger trea var precis jämte mig. Den med alla konstiga bokstäver. Ja. Ja, Turkiet var precis där borta. Turkiet. Whippet är bäst det här och Softis nice. Äger och Potmus och Whippets food. Ja, då är vi nära varandra. För Whippet är hur stor Whippet förresten? Var det med W eller W? Whippet är bäst heter den. Ja, för det var den som hette här också. Med utan H. Ja, det är utan H. Men är det? Ja, och då, Claudia jävel. Då är den heter det. Då är det upp här. Jag kommer upp här. Då är det säkert ovanför här någonstans. Är du neråt? Jag var neråt. Där är Samuel Skoglund. Vart var du någonstans? Åh, kolla här, Whippets mat. Whippets mat. Han åkte in i mig. Whippets mat. Fuck it, jag äter det. Så. Skylla sig själv om man äter så. Nej, det var någon annan som åt uppe faktiskt. Whippet äger, ser jag nu. Nej, du soft whip. Du sprutar åt fel håll. Det var till mig. Här. Här är DNF Lord. Soft whip. Whippet är bäst. Mata Whippet. Whippets mat såg jag nu. Här är mat. Nu ser jag DNF Lord. Vart är du? Nej, men jag är här nere någonstans. Är du Whippy Dip? Ja. Vad har du för färg? Rosa. Ja, då var inte det du. Nej. För den var cyan. Ja, men det här är inte cyan. Nej. Det här är rosa. Här rosa röd. Whippets boende. Vem är YOLO-klubben? Är det någon vi känner till? Nej, inte vad jag vet. Nej. Whip. E-boss. Jag åt upp någon till. Nu ligger jag på listan, du. Ja, det gör du. Kolla på mig. Du är mig. Inte cyan. Jag är rosa. Jag är också rosa. Det är du, ja. Jag sov i potatis har vi här. Är det någon vi känner till? Här är en Hobbits mumsbit. Okej, okay. Ät upp. Fuck. Nej, jag hinner inte fatt. Det gör du inte. Nej. Nej. Jag matar Whippy, tror jag det heter. Det är... Oj, nu åt jag upp Whippy till bäst. Det var Jamaica. Jamaica gick sönder. Gick i 1000 bitar. Åh, nej! Jag dog. Det gjorde jag. Det var någon som splittade sig i typ 1 miljon bitar. Och typ är det den där CT-cross, eller? Åh, nej! NBK. Här kommer Turkiet, eller Turkiet, där ovanför mig. De är skitstora. Här kommer Whippy Dip, han är cyan! Ja, det var den jag åkte efter. Nej. Åh, nu blir han uppäten. Snälla, säg att den blir uppäten. Så den där fejkare, det orkar vi inte med, vet du. Nej, det är töntigt. Usch. Usch. Ja, usch. Fianterier. Fianterier. Det är en DNF Lord. Ja, då ska vi se ifall vi är i närheten av... Här är Whippy Dip. Det är 2 Whippy Dippar. Nu har de ingen aning om vem som ska mata det. Vi åker bredvid varandra också. Undrar vem som är högst på listan. Undrar om det är jag. Nej, jag ligger 7. Den andra ligger 5. Vad är det för skit?
Så. Hur vet du det? Vad är det för skillnad? Det står ju på listan. Man är ju röd ifall man ligger på listan. Ah, just det. Just det. Oj, nu åt jag upp någon. Oj. Borde jag Instagramma ut detta så att de ser? Nej. Det hjälps ju inte. Ett dugg när faktiskt. Du dör byter du färg. Nej, men det var en dålig idé faktiskt. Och jag vet inte om de kollar Twitter just nu. Nej, det tror inte jag heller de gör. Det gör inte jag. Nej, så här är det faktiskt. Jag har både Instagrammat och twittrat så att the same procedure every time. För det är många som undrar om vi twittrar ut det här och det gör vi faktiskt. Ja, det gör vi. Varje gång på Twitter. På Twitter. Åh, kolla här nu. Kolla nu. Trollsvane. Så, ja, det såg jag förut med. Ja. Här kommer Whippets mat. Nu åt jag nog upp någon i vårat team här, tror jag. Jag har åt upp DNF Lord. Här kommer Tratthål också. Kolla här nu. Tratthål. Ja. Ha Whippet eller ha Whippet. Ja. Är den som heter här. Det är nog inte jag. Och här är Whippet FFS och mat. Gud, varför försöker jag? Här är Pottis, Softis. Kom till höger. Du ser inte mig för du är för liten. Är det där du? Jajamän! Skit ner dig. Nej! Jo. Kom här nu, jag matar dig. Kom här. Jag står ju här. Jumbo! Flytta dig! Vänta, här. Akta den där gröna. Ja, men gröna. Ja, den där är saken. Kom, nu jagar vi han. Ta min lilla! Inte Pottmus, du ska inte ta min lilla! Jag tror han försöker rädda det. Jaha, så. Ta den då. Plupp! Bra teamwork där, Softies. Bra! Oj! Vad gör han? Jag vet inte. Skulle han vara... Han skulle vara snäll så du inte åt upp han. Han bara... Oj. Vi är ett team... Softies, gå inte på mig. Nej, jag försöker åka ifrån dig. Ät inte upp mig. Kolla här nu. Jag undrar om man ska försöka skjuta den där grejen på mig, kanske. Vänta nu. Jag vill ju inte köra... Oj. Så, ge tillbaks lite nu, Softies. Oh shit, hur många de är. Ja, du, akta nu. Jag försöker att skjuta åt ditt håll utan att jag ska åka in i dig. Neråt! Är det någon storing där eller? Ja. Och nej. Och jävlar vad de skjuter! Nej, inte ge mig allt, Softies! Jag är fortfarande större nu än vad jag var innan. Ja, det är sant faktiskt. Jag är 200 större. Det är faktiskt sant. Oh shit, kolla på de här sanikarna. Hur fan gör vi det här? Sanikar? Ja, han heter Sanik den här. Det här blubbot här. CSGO for life FFS delar alltså, sig i mig. Han som ligger rätta där. Du, ja. Softies. Ja. Kom nu ska vi dela oss lite här på lite folk här. Ja, jag är lite bakom dig, jag ser inte dig. Nu ser jag. Nej. Akta nu så du inte... Akta den där gröna där! Ja. Och nu skjuter de ut massa saker. Där har du en blå. Ner här. Ner. Ja, jag följer med. Ser du en blå som är delad fyra? Jag följer med. Ah, fuck it, jag tar dem. Gå ner då. Tryck ner den i kanten. Tryck ner den i kanten. Ja, men gå ner. Inte inåt kanten. Då kommer han undan. Jag går rakt ner. Jag splittar det på honom då. Ta han. Bra där. Jag tar det nu. Ja, gör det. Så. Oh! Ah! Mycket gröna grejer här. Här. Akta bollen. Ja, ingen fara. Vi fixar. Jag fixar. Kan inte du ta min lilla blubb också? Jo. Take my little one. Take my little one. Take my strong hand. This is my strong arm. Flytta på det, hej Whippet, annars äter jag upp dig. Hopp. Så bra, där. Hopp, inte äta upp mig då. Nej, jag skulle skjuta tillbaka. Ja. Men du åker efter mig, det är fel. Ja. För att då kör jag på dig när jag matar dig. Så. Ska vi äta upp honom? Pottmus, kan inte jag få äta upp det, snälla? Bara lite. Smaka lite grann. Jag undrar om inte vi ska ta... Oj, jag ligger sjua. Jajamän. Vi tar och delar oss på lite folk här nu och så kör vi så igen som vi gjorde sist gång. Vi delar upp oss, matar varandra och delar upp oss tills vi dör. Här är Trollsvenne. Nej, okay. Trollsvan heter han. Kolla ner här. Andra håll. Gå ner. Jag är på väg ner. Så, du delar dig precis, Softies. Ja, jag är jagad. Ja, det är det, ja. Hur kommer det här gå? Jag kommer fast. Gå inte längre ner nu, Softies! Fuck. Ser du inte vad som är över dig? Oh, det är något... Ah! Blir du uppäten? Nej! Jag blev halverad! Ja, du klarar det i alla fall. Kom här, ge mig den där blubben! Jag måste sticka nu, Softies. Jag är längs höger väggen. Jag rymde. Jag sticker nu.
Åh shit, vad många var med. De är så många. Jag går ner. Nej, de kommer ta mig nu, softies. Åh nej, jag klarade mig. Nej, de kommer hit. De kommer hit. Jag har delat upp mig så många bitar nu så du anar inte. Åh, nu kommer de här. Åh, nu kommer de här, softies. De är gröna och röda. Nej, fuck, hittade hela mig. Är de där jättestora eller? Ja, det är de. Jag går in i Sofia här. Ta mig! Nej, fan också. Nu dog jag. Nej, helt. Jag dog. 2300. Det var rätt dåligt faktiskt. Ja, ändå var du så långt upp på listan för att ha så pass lite. Ja, det var jag faktiskt. Men han följde efter med den här CT-cross. Det var en elak jävel, tycker jag. Var det Ja, det var faktiskt en elak jävel. Glöm nu inte att trycka på tummen upp. Trycka på tummen upp ifall ni tycker om Agario. Glöm heller inte prenumerera. Ifall ni inte redan gör det, så ses vi helt sonika i nästa avsnitt. Jajamensan! I nästa Agario faktiskt, det gör vi. Ja, det ska bli kul. Ja, det gör vi. Softies har ju en liten kanal också, där får ni kolla in. Kolla här nu, har jag lite vatten här, du kan dricka lite vatten. Så. Det kommer video där lite då. Ja, han har ju en sån liten sån. Ja, det har han faktiskt. Ha det gott nu!